Yrkesutbildningens lärprocess är kundorienterad genom att den baseras på studerandens kompetens. Lärprocessen bildar en helhet av tidigare inhämtat kunnande och kunnande som ännu behöver förvärvas. Studerande påvisar sin yrkesskicklighet i genuina arbetssituationer och processer, yrkesprov eller då utbildningsdelarna är genomförda. Inom ramen för yrkesutbildningsreformen tar man i bruk en enhetlig process för personlig tillämpning som gäller alla studerande. Anordnaren av utbildning ska identifiera och erkänna tidigare kunnande i enlighet med vad examensstrukturen möjliggör och vad som är överenskommet i den studerandes personliga utvecklingsplan för kunnande, PUK. Efter att tidigare inhämtat kunnande identifierats och erkänts fokuserar man i utbildningen på att förvärva det kunnande som den studerande ännu saknar. I den nya examensstrukturen omfattar den yrkesinriktade grundexamen 145 kompetenspoäng. De gemensamma examensdelarna omfattar 35 kompetenspoäng fördelat på tre delområden. De fritt valbara studierna försvinner och inkluderas i de yrkesinriktade examensdelarna. Obligatoriska yrkesinriktade examensdelar, valbara yrkesinriktade examensdelar. Examensdelarna har varierande antal och omfattning beroende på examensgrunderna i en och var examen. Examensdelar valbara för alla. Yrkesexamen och specialyrkesexamen består av obligatoriska och valbara examensdelar. Studerande inom yrkesexamen och specialyrkesexamen kan därtill avlägga gemensamma examensdelar eller delar av dessa som skilda examensdelar. Utbildningar som handledare för yrkesutbildningen består av utbildningsgrunder och utbildningsdelar. De gemensamma examensdelarna gäller nu alla som avlägger grundexamen. Det består av kommunikation och interaktion minst 12 kompetenspoäng. Delområden är modersmålet 4, det andra inhemska språket 2, främmande språk 3, verksamhet i den digitala miljön 2, konst och kreativt uttryck 1 kompetenspoäng. Sedan har vi matematik och naturvetenskap 6 kompetenspoäng. Dit hör matematik 4, fysik kemi 2 kompetenspoäng. Slutligen kommer samhälls- och arbetslivskunnande 9 kompetenspoäng. Dit hör samhälle och medborgarskap, arbetslivsfärdighet, företagsamhet, upprätthållande arbetsförmåga och första hjälp, studie- och karriärvägledning samt hållbar utveckling. För varje studerande görs en personlig utvecklingsplan för kunnande, så kallad PUK. PUKen är en dokumentation och sammanfattning av den studerandes lärprocess. I PUKen dokumenteras utredning, identifikation och erkänt kunnande som den studerande förvärvat tidigare, behovet av att förvärva kunnande i olika inlärningsmiljöer samt plan för påvisande av kunnande. Samtidigt planeras nödvändiga stödåtgärder vid genomförande av studierna. Utbildningsanordnaren ska göra en plan för hur den yrkesskicklighet eller det kunnande som förutsätts i examens- eller utbildningsgrunderna förvärvas. Utbildningsplanen visar lärprocessen och hur man påvisar kunnande. Planen ska resultera i olika genomförande i enighet med den personliga tillämpningen. Förvärvande av yrkesskickligheten ska synliggöras i enskilda datum eller perioder på detta. Sker under kalenderåret så att det tydligt framgår hur studierna framskriver. Detta ska framgå ur utbildningsanordnarens plan för genomförande och bildar utbildningens innehåll. Utbildningsanordnaren beslutar om utbildningens innehåll. För examensspecifika utbildningar skapas planen i enlighet med examensgrunderna. För utbildningar som handledar för arbete och ett självständigt liv skapas planen i enlighet med utbildningsgrunderna. Om en studerande som avlägger yrkesinriktad grundexamen inte sedan tidigare har kunnande förvärvat i samband med praktiska arbetsuppgifter, arbetserfarenheter,
som hänför sig till en examen, ska det i den studerandes examensutbildning ingå utbildning som ordnas på en arbetsplats. Studerande har rätt att i olika inlärningsmiljöer få sådan undervisning och handledning som gör det möjligt att uppfylla kraven på yrkesskicklighet och målen för kunnandet enligt examens- eller utbildningsgrunderna. Innehållet i utbildningen bör kunna genomföras flexibelt beroende på när studierna inleds och följa den studerandes personliga utvecklingsplan PUC och vad gäller förutsättningar och målsättningar. Studerande ska också stödas i sin utveckling till goda, harmoniska och bildade människor och samhällsmedlemmar. En studerande har rätt att få personlig och annan behövlig studiehandledning. Utbildningsanordnaren ska planera de handlednings- och stödåtgärder som den studerande eventuellt behöver, samt följa hur den studerandes kunnande utvecklas. Vid behov planeras studier som stöder studiefärdigheterna, särskilt stöd och anpassning av bedömningen av kunnandet, samt avvikelse från kraven på yrkesskicklighet eller målen för kunnandet. Beslut om innehållet i och genomförandet och omfattningen av övrig yrkesutbildning fattas av utbildningsanordnaren, om inte regleringen inom branschen förutsätter något annat. I samband med reformen av yrkesutbildningen förnyas och digitaliseras utbildningsanordnarnas verksamhetsprocesser och lärmiljöer. I anslutning till detta har man inlett ett utvecklingsprogram i syfte att förnya verksamhetsprocesserna i yrkesutbildningen så att det blir mer kompetensbaserade och kundinriktade. Gör utbildningsanordnarnas verksamhet effektivare och mer flexibla, lättar upp förvaltningen och stärker undervisningspersonalens kompetens. En nationell centraliserad integrationstjänst för studierätter och studieprestationer, KOSKI, som tjänar både medborgare och olika förvaltningar, tas i bruk 2018. Lärprocessen bildar en helhet av tidigare inhämtat kunnande tillsammans med kunnande som ännu behöver förvärvas. Utbildningsanordnaren gör en utbildningsplan för studieupplägget, innehållet i utbildningen och synliggör tydligt hur lärande ska framskrida under kalenderåret samt till vilka delar utbildningens innehåll erbjuds i olika typer av inlärningsmiljöer. Genomförande av planen kan variera enligt den personliga tillämpningen. Avslutningsvis påvisar studerande sin yrkesskicklighet i genuina arbetssituationer och processer, yrkesprov, och bedöms utgående från examensgrunderna. För handledande utbildning anges bedömningsförfarande i utbildningsgrunderna.